Vi ska fortsätta med att undersöka Johan Bäckman och vi börjar med en väldigt seriös sajt som heter LinkedIn. Där hittar man profiler som alltid ansluter sig till någons arbete eller utbildning. Och vi ska se vad vi hittar om Johan Bäckman. Då visar det sig att just den Johan Bäckman vi söker finns överhuvudtaget inte på den här seriösa sajten. Vi går vidare och söker på Twitter. På Twitter hittar vi väldigt aktuella saker och det kan oftast vara väldigt beskrivande. Om vi söker någonting som ansluter sig till vetenskaplighet och till hans utbildning så kan vi alltid lägga till PhD, PhD, och det är en titel som alltid dyker upp till exempel vid konferenser och seminarier och där vetenskapsmän kommer för att lyssna på andra vetenskapsmän. Och nu visar det sig att det finns väldigt, väldigt få sådana. Vi kan söka på YouTube och där hittar vi också väldigt ofta aktuella saker som är väldigt beskrivande. Under filter så kan vi välja till exempel i år. Och på det viset får vi de mest aktuella resultaten ifall det finns väldigt mycket av dem.